Follow Fire Mike! Hej och välkomna till Fire Mike testar. I samarbete med Gain och Max SE så har jag fått i uppdrag att testa en sån här Gain och Max. Och jag tog och valde Green Apple att testa. Och det är en energidryck som har, koffein. Det borde stå någonstans här. Den har hög koffeinhalt, 55 mg per 100 ml. Och en sån här, den är en halv liter, skulle jag tippa på. Nej, det var inte alls. Den var på 33 centiliter var den. Så man kan bli lurad. Men vi får öppna och kolla läget. Om den är någonting. Vi ser. Sätter den där. En helt klar vätska i alla fall. Jag trodde faktiskt att den skulle vara lite smågrön och liknande nu när det var Green Apple. Men nej, det var det inte. Den luktar i alla fall lite grann äpple. Den smakade mycket äpple. Behagligt med kolsyra med. Det var inte för mycket eller för lite det där. Rätt lagom. Denna burken har jag köpt på Coop och den gick på typ 19 och någonting. En stark äppelsmak är det. Sötaktig. Jag vet inte om man kan sätta i sig en hel burk. Det kan bli lite mycket sötma. Det är för mycket äppel. Det kan vara lite väl koncentrerad. Men man behöver inte leta efter äppelsmak i alla fall. Jag vet inte om... Jag ser, men det roligaste är för att det står då No added sugar på den. Men den är en jättesötaktig. Måste vara en jävla massa aspartam eller annat skit i dem. Jag tycker inte att det är äpplen så skulle jag med det. Sötningsmedel, ja. Sukralos. Visst tänkte jag ha något. Nej, så... Ja, jag vet inte riktigt vad jag ska sätta för betyg på den här. 10 av 10 blev det inte i alla fall. Men han kommer ju inte långt ifrån, men kan nog sträcka mig i alla fall till en 7 i alla fall av 10. För det var lite för mycket smak. Det var inte så att man kan dricka och släcka tassen, utan det var slibbade igen käften på mig. Så 7 av 10 får ni av mig. Och ni får ha det otroligt gott så länge och glöm inte att följa min kanal. Ha det bra. Tjingeling!